Ska vi lyfta fram Olle då? Varsågod Olle. Ja, jag kan ju börja med att, att kommentera just den där frågan. Och jag menar, snacka om teflonpolitiker när det gäller Trump. Liksom, när han beslagtogs här för några dagar sedan med att han sa någonting totalt motsatt som han hade sagt två dagar innan. Och sen, well, I'm not a politician. Och då verkar det bara genuint. Och frågan man hela tiden möts av, det är ju den fråga som Roland ställde här. Liksom, vem vinner? Är det verkligen möjligt att Trump skulle kunna vinna? Och svaret på den frågan är ja. Det är möjligt. Jag tror inte att det blir så. Men vem vet? Alltså, i april 2008 satt jag i en panel tillsammans med Karin Pettersson, numera politisk redaktör på Aftonbladet och väldigt USA-kunnig. Och en demokratisk och en republikansk konsult från USA. Och vi fick som sista fråga, vilka kommer att bli de två partiernas kandidater? Och vi var helt eniga. Det blir Mitt Romney för republikanerna, Hillary Clinton för demokraterna. Och det blev alltså John McCain mot Barack Obama. Och det där säger ju att man kan inte veta. Vi kan inte 100-procentigt veta att det inte kommer att stå mellan Mitt Romney och Joe Biden i det här valet. Även om jag inte tror det. Men allt kan hända. Och reglerna på de här konventen är oerhört speciella. För republikanerna är det så att de allra flesta delegaterna, de är bundna att i första voteringen rösta på den kandidat de är valda för. Men sen kan de i en andra votering, om det inte har blivit majoritet, så är de flesta fria att rösta som de vill. Hos demokraterna så är alla fria att rösta som de vill. Men de är valda för en kandidat och de har en stark förpliktelse. Men de är fria att rösta som de vill. Så det kan komma en sån situation. De kan göra en bedömning att det här går bara inte. Vi kommer att förlora om vi kör med Hillary Clinton. Det här avgörs, tror jag, lite grann på tisdag. Därför att det är Kalifornien. Det avgjorde också 2008 Hillary Clinton mot Barack Obama. Och hittills har Clinton lett ganska stort mot Bernie Sanders i Kalifornien. Men det kom nu en undersökning igår, Wall Street Journal, NBC, som la dem alldeles jämnt, Clinton och Sanders. Sanders kommer i alla fall inte ha en majoritet av delegaterna bakom sig, men det skulle vara ett väldigt slag mot Hillary Clinton. Och vad är det då som har hänt? Alltså, jo, jag instämmer ju helt med vad Elisabeth har sagt. Men man kan verkligen jämföra med Europa. Vi har digitaliseringen och globaliseringen. Det som gjort att det som förut kallades stålbältet i USA numera kallas för rostbältet. De stora klassiska industrierna som har lagts ner. Reallönerna för arbetare i privat industri har i stort sett stått stilla sedan 1964. Vi har medelklassfamiljer som har haft det bra som hamnat på gatan. Detroit är ju det stora exemplet på detta. Och vi har parallell i en del brukssamhällen i Sverige. För 50 år sedan, då var de tre största företagen i USA General Motors, US Steel och General Electric. Idag så är det Walmart, alltså lågprisvarukedja, Yum, snabbmatskedja och McDonald's. Och vi ser samtidigt växande klyftor. Hela den här Panama-historien är ju ett sånt exempel i och för sig där folk blir arga och där det ju sammanhänger med att en liten grupp har blivit väldigt mycket, fått det väldigt mycket bättre samtidigt som en stor grupp stått stilla. Det som var avgörande här var ju 2008 med Lehman Brothers och finanskraschen som USA inte återhämtat sig för. Och det var också den kraschen som ledde till bildandet av Tea Party-rörelsen hos republikanerna, som var en protest mot att man använde skattepengar till att lösa ut bankerna. Sen har vi ju då en väldigt stark antietablissemangsrörelse. Man vänder sig mot etablissemanget. Det är i hög grad ett internt uppror i båda partierna mot de traditionella partiledningarna. Och man kan säga att vad såväl Sanders som Trump vänder sig mot är de två W:na, Washington och Wall Street. Och framförallt då Trump mot Washington och Sanders mot Wall Street. Men en tredjedel av Sanders väljare, de säger att ifall det inte blir Sanders, då röstar vi på Trump.
och ungefär en tredjedel säger att de stannar hemma. I och för sig hade man en hel del sådana siffror när det var Obama mot Clinton, och de kom ändå sen att rösta på Obama, väldigt de flesta av dem. Men det här att en tredjedel ändå säger att de ska rösta på Trump, det säger just Elisabeth sa, nämligen att de vänder sig rätt mycket till samma människor. De som är starkt besvikna, bittra, som inte tror på framtiden. Vi har ju för första gången i USAs historia en majoritet som inte tror att deras barn får det bättre än de själva. Och det har vi ju nu också fått i Sverige. Och det är ju en allvarlig utveckling. Sen har vi dessutom, som spelar en roll i den här valkampanjen, migrationsfrågan. Där ju Trump kör en klart främlingsfientlig linje. Han ska bygga den här muren mot Mexiko, hur det nu ska gå till utan mexikanska byggnadsarbetare. Han spelar hela tiden mot invandringen. Sanders kör ju tvärtom. Sen ska man ju då komma ihåg att det här valet som kommer den 8 november, det är långt dit i politiken. Men det är ju inte ett val direkt till presidentval, utan det är ett val till Electoral College. Och det beror ju på att när den amerikanska konstitutionen skrevs i slutet på 1800-talet, då hade man ju inte nationella valkampanjer. Man hade ju inte nationell kommunikation och tidningar eller liknande. Utan då kom nästan varje delstat med sin egen favorite son, som det heter. Och sen så satt man där och höll på att förhandla och förhandlade fram en president. Och systemet är likadant. Man väljer till Electoral College. Och de allra flesta delstater, där är det the winner takes all. Den som vinner Kalifornien, den får alla delegaterna från Kalifornien. Och vi vet ju från valkampanjen mellan Gore och Bush att Gore vann ju en majoritet av rösterna. Men han blev inte president. Därför att det som till sist avgjorde, som ni minns, var ju Florida. Och då gick ju alla Floridas röster till Bush, därför att han vann med några röster där. Sen är det ju intressant med saker som inte spelar någon roll i den amerikanska valkampanjen, men skulle gjort det här. Det första är ju åldern. De tre personer som är aktuella nu, det är Bernie Sanders, 75. Det är Hillary Clinton som blir 69, Trump som blir 70 innan valet. Det skulle nog inte riktigt vara möjligt i Sverige. Och jag känner en person som heter Robert Morgenthau. Och Robert Morgenthau var attorney general för Manhattan. De har ju ett besvärligt juridiskt system. Man kan säga att han var en sorts vald justitieminister för Manhattan. Och han vägrade ställa upp i förra valet för han skulle fylla 90 under perioden. Och då blev partiet sura på honom, för att han drog mycket röster, så de tyckte att han svek. Det skulle kanske inte heller hända här. Sen är det ju intressant att av de här ledande kandidaterna är det så många som har två utlandsfödda föräldrar. Sanders, Trump, Rubio, Cruz, Kasich. Och det är ingen grej. Lika lite som åldern då är en grej i politiken. Och jag menar, Sanders är dessutom jude, det spelar heller ingen roll, tas aldrig upp. Den här kampanjen, den är ju allvarlig för Sverige, själva primärvalskampanjen. Som Elisabeth sa så har ju Clinton drivits till vänster under kampanjen, eftersom hon konkurrerar med Sanders, som ju är en vänsterpolitiker. Det innebär ju bland annat att hon har blivit för transaktionsskatt, det som kallas för Tobinskatt. Vi hade det i Sverige 1983 under namnet valpskatt, om ni minns det, ledde till att stor del av handeln flyttade över till London. Och idag är det ju ännu lättare att flytta aktiehandel någon annanstans där man har lust på några millisekunder. Jag hade en gång den här, det är Tobinskatt, beror ju på att det var Nobelpristagaren James Tobin som hade lanserat den här idén med en transaktionsskatt för att dämpa svängningarna på marknaden. Och jag hade honom hemma en gång i New York och jag frågade honom att professor Tobin, are you an adherent of the Tobin tax? Och då sa han, absolutely not. Han tyckte det var en god teoretisk idé, men den kräver att alla världens länder ställer upp på det, och det är inte realistiskt. Men det som är allra allvarligast är naturligtvis att den här valkampanjen har lett till att
alla de tre ledande kandidaterna är kritiska till frihandeln, säger nej till det frihandelsavtalet med Europa. Och så var det ju för sig att både Bill Clinton och Obama var ganska frihandelsnegativa i sina kampanjer och blev det inte som presidenter. Men den där typen av svängningar blir svårare och svårare när varenda liksom litet ord var och en har sagt finns inspelat liksom på någonstans och kommer att sändas i tv om de ändrar sig. Vi ser också en parallell till Brexit-debatten i England, där ju för övrigt Trump var ute för några dagar sedan och stödde ett Brexit. Här där är det viktigt för Sverige. Alltså, Sverige har ju nästan 50% av BNP i exportandel, medan USA har 18%. Så det spelar en otroligt stor roll hos oss. Och hela den isolationism som ju både Sanders driver fram och Trump står för är oroande. Jag menar, Trump har ju sagt att vi är beredda att hjälpa våra vänner, de som är med i NATO, men inte några andra. Och det kan ju vara en tankeställare. Och det är negativt för Sverige med isolationism. Sen gäller det med Trump, liksom de europeiska populisterna, att han vill bevara välfärden. Alltså hans motkandidater hos republikanerna, de vill ju skrota det här som kallas Obamacare, Affordable Care Act. Trump säger replace it. Och USA har ju ett jättelikt underskott. Men Trump vill sänka skatter och bevara eller bygga ut välfärden. Och det är ju så att USA bara 5 år sedan 1961 haft en budget med överskott. Så att när Trump säger att make America great again, så är det de som säger att vad han egentligen menar är make America Greek. Men han säger också att han ska införa acciser på 45% på kinesiska varor. Skulle han göra det så skulle det ju trigga en recession över hela världen. Jag har träffat både Hillary Clinton och Trump. Och Hillary Clinton är ju ganska avmätt, ganska formell. Och det är det också som märks i valkampanjen. Jag menar, hon skulle säkert vara en utomordentlig president. Men hon är ingen utomordentlig kandidat. Och Trump träffade en gång, och då hade jag det här märket på mig, svensk-amerikanska. Det var på en stor privat fest. Men då kom han fram och sa, well, I have Swedish roots. Och det är alltså en ren lögn. Va? Utan grejen var att, grejen var att hans pappa och farfar kom från Tyskland. De började bygga billiga bostäder i Queens för immigranter. Och sen kom den stora flyktingströmmen med judar från Tyskland. Och de ville ju inte ha en tysk hyresvärd, som pappa och farfar var. Så då hittade pappan på att nej, men jag är inte tysk, jag är svensk. Det där upprepar Trump glatt. Han säger det som gynnar honom, sant eller inte. Ja, det är ju så här att det är en unik situation. Eftersom både Hillary Clinton och Donald Trump av en majoritet nu av amerikaner upplevs som oärliga och opolitliga. Nu ska man komma ihåg att Bill Clinton kallades för Slick Willy. Och i ungefär så här års, inför hans första val, så kom det fram att han hade skippat att åka till Vietnam. Och han hade ju en hel del andra affärer för sig också. Och i juni, samma år han valdes till president, var det bara 13% av amerikanerna som ansåg honom pålitlig. Så saker kan ändras. Ja, bara ett ord till sist här, näst sist i alla fall, om valdeltagandet. Det jag börjar med är ju så att det är en större andel amerikaner som är aktiva i ett val än andel svenskar som är aktiva i ett svenskt val. I Sverige så måste man på något sätt vara riktigt engagerad för ett parti. I USA är det lättare att ställa upp för en kandidat, signa in, jobba, dela ut grejer, sitta och blada och göra allt möjligt sånt där en tid. Det har att göra med koncentrationen på kandidater. Det enda exempel på det här jag har i Sverige, det är liberalen Birgitta Olsson, som alltså i 2 val i rad fått flera personröster än sin partiledare. Och hon hade i det här valet nästan 300 frivilligarbetare som bara jobbade för henne. Och det är väldigt ovanligt i Sverige. Valdeltagandet är oerhört centralt i USA. Man har ju ett valdeltagande i presidentval på sådär 52-55%. Obama drog upp det lite grann.
Men i varje val är det ungefär 10 miljoner som bara röstat i det valet, aldrig tidigare och aldrig mer. Och dessutom är det ju så att valet är på en tisdag i november. Dåligt väder, arbetsdag, och de som har vanliga jobb, en stor del av dem får löneavdrag om de går och röstar under dagtid. Och varför är det på en vardag? Jo, det är också The Founding Fathers, också 1700-talet. De var djupt kristna, de började fasta på fredagen. Och så var det gudstjänster på söndagen, så fredag, lördag, söndag var ju uteslutna för att ha val. Och sen skulle det vara mellan sådd och skörd, därför blev det november. Och sen tog det kanske ett dygn att åka med häst och vagn till valplatsen. Så därför var det bara tisdag och onsdag som återstod. Och man ändrar inte grundlagar i USA. Jag menar, i Sverige ändrar vi ju när vi tycker att en lag strider mot grundlag, så ändrar vi ju som regel grundlagen. Vi ändrar ju grundlagen minst en gång per valperiod. Men så är det ju inte i USA. Man har ändrat den drygt 20 gånger sedan slutet på 1700-talet. Men det gör också att entusiasmen är oerhört viktig. Och problemet för Hillary Clinton är att hon har flest anhängare, men de är inte riktigt entusiastiska. Trump har färre anhängare, men väldigt många av dem är väldigt entusiastiska. Och det där kan gå alldeles åt helsike. Och det är ju så också att Trump har ju, det är ju den kandidat som har lagt ner minst pengar. Den som lagt ner mest pengar hos republikanerna, det är fortfarande Jeb Bush som åkte ut på tidigt stadium. Men Trump har lagt ner allra minst pengar, och det beror ju just på att han får så otroligt mycket gratis publicitet. Och som Elisabeth sa, så han är ju då ständigt tweetande. Och det beror väl delvis på att 140 tecken är ungefär lagom för hans tankegångar. Men min tro är att resultatet blir att Hillary Clinton vinner. Men som jag sa inledningsvis, jag har haft fel förr. Tack.